Hej, jag heter Maria Malmgren, kallas även fru för Malmgren. Jag är i egenskap utav Scrapadice. Jag har fått förfrågan att göra video eller tutorials angående papper och vilket papper man ska använda när man skapar. Bland annat har jag tagit fram lite olika typer av papper som man kan använda för att göra den här djungeln lite lättare att förstå. Jag tänkte börja med de små papperna. Förklara lite vad de är bra till och vilken teknik man kan göra. Och oftast också vad slutresultatet kan bli. Mina erfarenheter utav papper i generell bemärkelse är att lite dyrare papper har oftast lite finare fiber. Och därmed blir det ju bättre kvalitet. Och oftast kan man då få en förväntad ett bättre resultat, ett så kallat förväntat resultat. Jag pysslar ju väldigt mycket i återbruk av papper. Jag använder stort sett alla delar av ett papper. Jag använder även baksidor, kartong och liknande, chipboard som kommer med i förpackningar och liknande. Allt för att liksom det ska användas. Det jag ska börja berätta om är då den här början till de minsta pappersserierna som finns. Och det är dessa som kallas för 6x6 pads. Dessa är ju mest lägliga att använda just för att kunna göra kort och kanske lite mindre album och liknande. Detta här är då Maya Designs papper. Och de har ju väldigt speciella färger och nyanser, alla papperna. Men det är ju en smaksak vilken mönster man vill ha och vad man tycker om och vad man vill använda, vilken kvalitet på pappret. Jag gillar ju det här lite mer rustika pappret som är lite tjockare. Den har ju många användningsområden. Den har dessa även som kallas för dubbelsidiga papper. De har nyanser, färger och mönster på båda sidorna. Vilket gör att den är mer mångfacetterad att använda. Dessa papperna är ju som roligast att jobba med när man gör någonting som ska ha en bakgrund så att man använder båda sidorna utav pappret. Sen finns det den andra sortens papper och det är dessa här då. De har oftast bara en sida. Att det är en sida som har mönster på sig och den andra sidan är vit. Den upplever jag är bäst till när man ska göra kort eftersom att den ena sidan då, den som ska vit, ska ligga mot cardstocket då, eller grunden som man använder. Och då utnyttjar man mönstret som finns på framsidan till yttersta. Och även här tycker jag att det är små, fina, detaljerade mönster. Jag har som en tumregel när jag väljer papper att ju mindre block och liknande, ju mindre mönster, så beroende på vilket projekt man ska göra, så går jag oftast efter, ska det vara ett med mycket mönster som ska synas och ska liksom komma fram istället för kanske andra detaljer, så väljer jag oftast ett mindre block för att mönsterna är mycket mer detaljerade. Kanske inte lika, alltså de är upprepande, men du får ut mer utav de små mönsterna. Det är min upplevelse. Sen finns det, och jag vill även visa då grunden, vad man kan använda som grund till de här papperna. Jag brukar ju använda billigare alternativ som grund eftersom att det ska döljas eller ska sättas upp och man ska bygga lager på lager. Och då brukar jag använda sån här lite billigare cardstock och använda som en grund. Och då viker jag, då är det ett vanligt 12x12 som jag delar på hälften och då får jag ut ett som är 15x15, det vill säga passar 6x6